Uppgift 3, men ser djupet på ett nytt däck av en viss modell är 9 mm och minskar med 1,5 mm på 1000 tusen körning. Eh, ja, vi skulle skriva en formell, den minskar. Eh, kommer, ni kommer att se sen, eh, när det kommer till kapitel 2 så ser ni att skillnaden mellan linjär funktion och och icke funktion Just nu pratar vi om linjefunktion därför den minskar exakt likadant. Det är vår K egentligen som heter det. millimeter. Och sen det börjar från det var M. Millimeter. Med, med tanke på minskar betyder att vi har negativ. Så. Så har vi y är lika med kx plus m. Då har vi k som är negativ, 1,5. och sen har vi x där. x tusen mil, har med eh, 9 millimeter. Ni kan också skriva på det här sättet, det är 9 millimeter Jag kan, jag kan göra så här. Så pratar vi om 9 mm. Så 9 subtraherar med 1,5 x. Det går bra också att skriva på det. Och då pratar vi om millimeter.